Varmt välkomna till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, den här står ju här fryst och kall och ledsen är den. Får be om ursäkt för att det inte har kommit upp någon video under vintern här, men det är som vanligt vi som meckar med bilar ibland går ryggen sönder. Så att man tyvärr inte ens kan böja sig efter en skruv på backen. Men den börjar bli lite bättre nu, och nu tänkte jag vi skulle ta och göra en video på när vi fixar ett litet fel här till besiktningen. Det är så att torkarmotorn på den här, jag vet inte, den vill inte i alla fall spruta upp någon inte kylarvätska men spolarvätska på fönstren. Varken fram eller bak, så att vi ska börja kika på det här, och ni får följa med idag och titta på hur vi gör för att åtgärda felet. Nu kör vi! Ja, vi ska ju mecka idag på det klassiska viset här. De flesta av er som tittar på kanalen har ju faktiskt inget garage eller har någon lyx som värme när man står och reparerar sin bil här. Så att de flesta som behöver guider, de behöver laga sin bil själv. Och det spelar ingen roll om det är minus 10 eller minus 20 grader. Man får slänga sig på backen helt enkelt. Och det är idag vi ska göra det här. Här ser ni, nedanför bilen här. Det är ju halt. Det höll på att slå på arslet där direkt, så att jag ska lägga ut någonting så att vi slipper och ramla och slå i oss där. Jag har fått lagt ut en liten madrass där nedanför dörren för att jag skulle gå in och låsa upp dörren där, och då höll jag på att slå på arslet. Så att något skydd kanske vi kan behöva ha. Jag tänkte på att vi börjar med att vi kikar på om säkringen till spolarpumpen är hel här. Och jag har smygtittat lite grann före här, och säkringen ligger under ratten så att säga, alltså den sidan där. Så att jag ska visa lite grann vart ni kan hitta de säkringarna till spolarvätskepumpen. Så att vi går in och kikar. Så där, vi har tagit fram instruktionsboken till Volvon här. Och jag har letat ganska ordentligt bland säkringarna här. Men jag hittar ingen speciell säkring som går till spolarpumparna här, eller spolarpumpen. Men under själva förarplatsen här, under den här, ni kanske ser här, och lampan är pekad mot, så finns det ett antal säkringar här. Och vi ska se här om vi kan se någonting. Oj, det är så trångt här. Vi ska se här, vi har ju nummer 14, gissar jag inte på. Strålkastartorkare. Nej, jag tror inte det. Men dessutom så står det V70R. Och det är samma sak med den som jag gissar på är till spolarpumpen. Spolarpump, strålkastartorkare V70R. Nummer 34 är den på. Och att det står V70R inom parentes. Jag hittar ingen annan säkring som kan vara här, så att har jag fel här så tipsa gärna i kommentarerna här nere. Men jag har kikat på 34, den är hel, så att, och det finns som sagt ingen annan här. Vi ska kolla nummer 14 här som står strålkastartorkare V70R här, men nej, det är ju inte någon torkare vi är ute efter här, utan det är spolarna som inte funkar. Vi kikar på 14 också innan vi börjar att röra oss fram mot bilen här. Så jag har ju även en tråd här på forumet när vi gjorde det här på en årsmodell 2004 tror jag det var. Där hittar vi ju säkringen lite lättare. Jag kikar här och sen rör vi oss framåt mot bilen här under huven. Så där, då har jag ju fått en bild där åter på de säkringar som finns här under. Man ska kunna ta ut den här lådan lite grann här, men vi ska ju bara snabbt titta här. Och 34 har vi ju någonstans här borta som jag har redan kikat på, och den var det ju inte som var felet.
Den var hel den säkringen. Sen ska vi kika på nummer 14 och då är det ju raden här. Vi ska se. Den här säkringen ska det vara. Här är vi någonstans. Och då är det 2, 3. Det är den här rackan som jag håller fingret på nu. Det är ju den som är... Det är den som vi misstänker också har till det här felet att göra. Men ja, vi ska kika på den här nummer 14 också. Bara vi får ut den. Och ni som har tittat på kanalen tidigare vet ju att då är det bra att kunna slippa ta ut säkringen på plats och kolla så den hel. Istället tar vi fram en sån här och mäter kontinuitet. Och det här är ju, det ger ju ifrån sig ett ljud när man får kontakt med 2 ledare så att säga. Hör ni? Så att vi ska kolla den här säkringen och se om den är hel. Nummer 14 alltså tar vi. Och jag gissar inte ens på att den är till pumparna egentligen. Men vi kör en liten koll i alla fall här. Och det här är ju någonting som inte ryggen gillar sådär jättehundra. Hör ni? En piper för fullt den där. Nummer 14 är också hel. Så att vi får fortsätta och röra oss under huven här. För att se om vi kan komma åt spolarpumparna på något vis därifrån då. Ja, vi kör vidare. Gott folk. Jag har försökt att mätt här under, men det är ju jättetrångt här under vid spolarbehållaren här. Så att jag tror att vi får lossa på hela fronten här. Jag har påbörjat lite grann här med att ta loss den här delen här. Och det är ju bara en sån här skruvmejsel som sagt, och bända lite försiktigt. Vi börjar här i alla fall. Och sen har vi en bult här inne som vi ska försöka lossa på. Så att vi ska hämta en rätt hylsa där, så får vi se var vi hamnar. Där, vi ska försöka lossa på den här bulten här inne. Och det är väl inte en 13 i alla fall. Lossa på den här bulten här som sitter där. Och det är ju då en 10 mm här. Och det är den här som håller i. Det finns en till här. Den håller i hela fronten på bilen här. Och det här gör jag bara för att kunna se ordentligt vad vi håller på med där under. För det är ju som sagt väldigt tajt. Och visst, man kommer åt underifrån, men att det gäller att man är lite smidigare också och inte har sådär jätteont i ryggen. Sen när man har meckat i, hur länge har Sweden funnits här nu? 20 år och på gjort videos här, och det, ja, man är inte 20 längre som sagt då. Så, och då har vi fått bort den. Jag tänkte att jag försöker strunta i den andra så länge, den andra bulten här borta. Vi ska få bort klipsen här uppe ovanför här. Så, vi ska ta bort de här klipsen här. Och nu har jag bara något vass här jag trycker med. Det som finns på plats. Trycka ner den här mitten. Pluggen här på de här bara. Och en video jag gjorde jag helt fel. För då bände jag loss de här. Och det vart ju, hälften av dem vart ju jättetrasiga. Men de är jättelätta att ta loss på det här viset. Som sagt. Jag tänker skruva loss den här motorvärmarkontakten här.
Så att den går ju in här bakom en sladd. Och jag tror den här tar emot lite grann. Att den här är här. Så att vi kan se om det går lite smidigare nu när vi har tagit loss den här kontakten här. Så där va. Så va, tror jag. Den får sitta kvar där, skruven tror jag. Den verkar inte vilja följa med i paketet här, så att ja, det blir nog bra. Så, då ska vi se om det går att få ut fronten här då. Och här har vi en liten Torx skruv här som vi lossar på här uppe i hörnet. Så. Och då har vi hela den här lös i alla fall. Vi ska se om vi kan lyckas att få ut hela den här då. Så där, nu har vi fått ut den här fronten så mycket det går här, och då kan jag faktiskt komma åt den här. Jag ska försöka ta loss hela spolarvätskebehållaren här. Och sen, den sitter med 3 bultar här med 10 mm. Och 2 av dem kommer jag åt även om jag inte lossar på den här. Men den tredje, den sitter precis... Vart satt den nu då? Ja, den satt här någonstans i alla fall. Här, på framsidan upp här. Det är därför jag fick lov att lossa fronten här. Så fort vi har fått ner spolarvätskebehållaren här, då har vi ju syn på alla kontakter och vad som kan ha hänt här. Så att jag ska slänga mig under och lossa på de här 2 andra bultarna, och sen tar jag den sista här framme sen. Nej, det börjar bli mörkt så snabbt också, så man har inte så många timmar på sig. Vi ska lossa på den här lilla röret här innan vi skruvar ur de här 3 bultarna underifrån. Så tar vi bort den här. Den brukar i alla fall lossna sen, men jag vill inte att någon plast ska gå sönder, för det är ganska kallt idag och plast blir så ömtåligt när man bara tar i sakerna, så går det sönder. Så att en Torx på den här ska vi fixa. Den här röret ska vi visst kunna gå upp så här, ja, precis så. Innan det går sönder, så där. Så gör vi. Så, men då slänger vi ner under bilen här och skruvar loss de här 3 bultarna, så kan vi kika sen hur det ser ut. Och i kommentarsfältet där nere så lägger jag en länk till när jag bytte spolarmotorer på den här röda V70 jag hade. Det är en liten annan årsmodell på den, men den kan vara bra som komplettering till den här videon. Ja, då har vi ju den gamla spolarpumpen här då. Här är ju då, den här går ju till framrutan och den här går till bakrutan. Och den här öppnar och kikar lite grann och luktar på den här, och det luktar ju bränd elektronik om den här, så att den här är ju trasig den här. Men jag beställde då en helt brillans ny pump här då. Så, de här. Så att vi ska gå ut i bilen och montera på den här igen då. Det är ju en enkel procedur. Vi ska ju fortsätta då och montera på den här nya spolarpumpen här. Så att vi kör väl igång här medan det ändå är lite dagsljus då, som kan hjälpa oss att se lite bättre här. Så där då ska vi se här. Vanligtvis brukar jag vilja göra rent sakerna, men det är som sagt mitt i vintern här. Och vill bara få igång det här till besiktningen nu då. Och vi har ju då den här lilla ingången här på sidan här, känner jag. Oj. Den här. Och här ska ju då pumpen i här på det här viset. Och skickar då in den här rackaren där den ska vara. Så va. Och i det här paketet så följer med en ny gummiplutt om man nu har den trasig. Så får man ju med en sprillans ny här. Så det här är någon slags extra pump till spolningen till lyktorna här.
Den här struntar i, den här är helt trasig den här. Ni ser den har ju gått upp på mitten här i plasten. Den är ju säkert oxiderad där inne och med allt smuts och grejer här i. Men vi ska byta ut den. Men det gör vi då till sommaren här igen då. Så att den här har ingenting med filmen att göra just nu, utan vi bara kastar på den på den här burken igen. Och den ska ju då sådär. Och den här extra pumpen här, den måste ju i hela vägen så att det inte läcker här sen. Om man nu har tagit bort den, det är inte säkert. Man kan ju lossa den ifrån slangen här bara när man ska bli av med den här, eller när man ska jobba bara med själva burken här. Så att nu har vi ju allting på plats här nu igen då. Så nu ska vi bara försöka få i den här i hålet här igen då. Nu ska vi bara försöka få in den på plats här igen då. Och den går i där, okej. Ja, jag ska se om vi får några bilder på också när vi monterar den här på plats, hur den ska sitta. Så där, nu har vi ju kopplat i strömkontakten där också i pumpen. Så att nu ska vi se här om den fungerar. Jag ska gå in och sätta på tändningen en gång. Och dra lite grann i den här spolarvätskeknappen. Ja, hoppas ni hörde något ljud därifrån pumpen. Så vet jag att det fungerar nu då. Så där, då har vi fått dit själva behållaren här under, ser ni. Jag har inte skruvat fast den ordentligt riktigt. Den sitter med 2 bultar. Så att nu tänkte jag vi skulle fylla i lite vatten i den här. Inte för mycket vatten, så att vi ska ju blanda ut vattnet sen med spolarvätska så att vi inte får någon spricka i kylarvätskebehållaren när det blir för kallt. Men det jag tänkte vi skulle kika i den här scenen då, det är ju så att vi verkligen har fått rätt slangar nu. Så att den som går här tillbaka och den som går till fram, att de är rätt här. Det är inte säkert att man har ställt dem rätt riktigt när man är där under i mörkret. Så att vi ska prova det här nu, så att vi fyller i lite vatten här. Bara under testens gång här så häller vi lite grann här. Så kan vi se om det... Jag tror det där räcker. Vi vill inte ha för mycket för att vi ska blanda ut det där med riktig spolarvätska så att vi inte förstör behållaren när det blir minusgrader här. Jag tycker inte att det droppar någonting under i alla fall. Så att jag ska ta med er i bilen här, ska vi se om vi kan se om det fungerar nu. Att spolningen fram kommer fram och spolningen bak kommer bak, så att det inte är tvärtom. Ja, vi ska sätta oss i bilen här en sväng. Kolla! Nu börjar det hända någonting, ser ni? Och vi har spolning fram här i alla fall. Det har vi. Ja, då har vi ju en bult kvar här, en 10ans. Och den ska ju då skickas i här för att hålla själva fronten på plats här. Och nu har vi. Hej, sådär va. Och sen ska vi sätta på plastpanelen här igen då. Sådär va. Då var plastpanelen också på här. Så att nu enda som är kvar här, det är att kolla så att alla kablar här under så att de inte hänger någonting. Så jag ska slänga mig in bara under och fixa till dem. Om det ska behövs kanske ett buntband på någon eller ja. Så att då var vi färdiga med spolarpumpens byte här på den här
V70 från 2006. Så att vi kommer köra lite nya videos till våren, sommaren här. Dels kamrensbyte på den här Volvon här då. Så att gilla gärna klippet, tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera, så ses vi snart igen. Så fort snön och det har blivit lite bättre väder. Tack ska ni ha. Hej på er!